Det bästa med nu, det är atmosfären faktiskt. Det är en god atmosfär. Det är trevligt här. Jenny Nyströmskolan har jag alltid hört är en väldigt rolig skola och det är så många olika program så att det blir en massa olika människor som egentligen inte har någonting gemensamt men ändå kan hänga med varandra. I och med att vi har estetiska programmet så kan det vara teaterföreställningar som händer. Vi har en våryra där alla visar upp sina program. Och ibland är det vissa utställningar i Herrgallerian eller dansuppvisningar eller massa sådana olika saker. Så det händer alltid någonting. Och man kan gå på workshops med bildesteterna liksom och köpa fika i bageriet. Det är alltid kul när det händer saker. Och det är roligt att man kan liksom dela det med alla på skolan. Jag tror att det är nästan grunden till gemenskapen. Att man får se vad de andra håller på med. Liksom. Så det är så man kan förstå andra människor också. Lärarna är jättebra, eller en stor del, och de är jättehärliga. Man är kompisar när man inte sitter i lektionssalen, utan man kan gå förbi dem och säga hej, snacka lite och haft en bra helg och så. Och sen inne på i lektionssalen så är de väldigt kompetenta och duktiga är de. Det är alltid någon som jag kan fråga om jag undrar över någonting. Och även om de inte kan hjälpa mig så vet de ändå att det finns någon som kan hjälpa mig i så fall. Det skapar en trygghet. Positiva människor. Positiva, ska jag säga. För positiva människor. Där har vi det. Jag trivs väldigt bra och börjar bli lite rädd för att sluta faktiskt. För att jag tycker det är roligt att gå i skolan.